Struktur och planering är jätteviktigt för, eh, vid ordinlärning och kanske särskilt för andraspråkselever. Eh, nu är det ju bra för alla att ha struktur och planering i sin eh, kunskapsinhämtning. Eh, men för andraspråkselever så eh, kan man ju nämna dels det att de inte alla är lika eh, bekanta med det svenska utbildningssystemet. Eh, om de är nya länder till exempel och då behöver man eh, ta bort alla Möjligheter till missförstånd. Det gäller att vara tydlig med vad förväntningarna är och då är struktur och planering oslagbart. Struktur och planering är ju... så man tänker att den här uppgiften som lärare och elever står inför, alltså att lära sig ett språk från början och att samtidigt tillägna sig skolans alla ämnen, innehållet i skolans alla ämnen, så är det är en väldigt stor uppgift som kräver tydliga mål och delmål. Och där är struktur och planering en förutsättning för att man överhuvudtaget ska kunna jobba mot de här målen. Och det är också så att om vi talar om nyanlända elever just och en del av de andra, andra språkseleverna har ju också ganska bråttom. Alltså, de är kanske lite äldre, 15-16, och behöver klara skolan och ämnena ganska, på ganska kort tid och lära sig språket. Så man har liksom ingen tid att förlora, eller man behöver se till att ingen tid går till spillo, och då behöver man ha den här planeringen och strukturen. En annan viktig del i det, och är som är lika viktig faktiskt för eleverna, det är ju att, att tack vare om man har en struktur och planering så kan också lärarna samarbeta bättre. Om de ser den och den ligger på bordet så kan varje lärare ta del av den och också göra sin del. Och man kan samarbeta över ämnesgränserna och det kommer eleverna också märka.